Välkommen till den här grundkursen i Adobe Animate, där du kommer få lära dig massor om att illustrera och animera. Men vad är Adobe Animate egentligen? Du kan göra så mycket. Namnet säger en del. Du kan ju animera, men du kan också skapa bildspel, producera spel, appar och annonser. Jag heter Christian Dean och tycker att det bästa med programmet är den stora mångfalden av användningsområden man kan producera för. Efter kursen kommer du kunna illustrera figurer, bemästra de olika typerna av animeringstekniker och publicera färdigt material med rätt inställningar.